Är du på jakt efter en robust industrirouter med bra prestanda, då kan ICR3200 från Advantech vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. ICR3200 är en snabb och robust router från Advantech. Den har två stycken nätverksportar för anslutning av antingen WAN och LAN eller två stycken LAN-portar, beroende på om du vill ha den som backup till en fast internetuppkoppling till exempel. Den har en tydlig lysdiodsindikering här på ovansidan och tack vare att kanten är avfasad så går det att se lysdioderna från både framsidan och ovansidan. Dessutom så är lysdioderna trefärgade, vilket gör det möjligt att med hjälp av gult, grönt och rött avläsa status. En enkel indikering som gör det väldigt tydligt när routern väl är installerad. Och installerad, det gör man med hjälp av de här fästöronen på ovan- och undersidan där man kan skruva fast den mot underlaget med hjälp av skruvar till exempel. Och på baksidan så finns det ett DIN-fäste som också ingår vid leveransen. Och när vi ändå pratar om installation så finns det en skruvplinsanslutning för anslutning av spänningsmatningen här. Och i leveransen så medföljer det en plint. Vill du ha ett separat nätaggregat så får du ange det vid beställning. Det finns färdigkontrakterade nätaggregat att beställa. Routern är inrymd i en robust metallkapsling. Det är en plåtkapsling och den har också skydd för SIM-korten här på kortsidan. SIM-korten sitter monterade bakom en metalllucka och de är två stycken till antalet om du vill använda två stycken operatörer till exempel. Bredvid SIM-kortsplatsen så finns en anslutning för seriella portar och för IO. Och den här routern den har då RS-232 och RS-485 och dessutom så har den en ingång och en utgång. Och till ingången kan man ansluta en larmsensor och utgången exempelvis ett relä om man vill styra eller starta om någonting som finns monterat på samma plats som routern. Den här routern har stöd för alla 4G-banden inklusive det kommande 700 MHz-bandet. Det kommer alltså under 2019 och då har den här routern stöd även för det bandet, vilket kommer att vara viktigt när man tittar på installationer utanför stora städer till exempel. Den här routern den bygger på Cornells V3-plattform och det är en plattform som delas med routrar som Smart Motion, Smart Flex och Smart Start. Och just den här routern den har en väldigt bra processor på runt 1 GHz och en bra processor gör det möjligt att jobba med avancerade beräkningar och skyffla data på ett effektivt sätt. Den här routern har 4 GB flashminne och utav dem så är 1 GB reserverat för user modules, användarmoduler och lagring i routern. User modules det är användarmoduler som man laddar upp i routerns webbgränssnitt och som ger en fler funktioner. Det kan till exempel handla om att man vill konvertera seriell data till Modbus TCP. Och på tillverkarens hemsida så finns det många tiotals moduler att välja mellan. Man kan till exempel få stöd för Python och en rad andra funktioner. Så routern kan fungera både som en gateway och som en router med hjälp av de här user modules till exempel. Den här routern är riktigt snabb. Den botar 50% snabbare än tidigare routrar från Advantech. Och jag har själv testat den här routern en hel del. Den är snabb och den ger riktigt bra och stabila prestanda. Den kommer med 3 års garanti på hårdvaran och spänningsmatas gör den med 9-36 volt. Viktigt då att tänka på det att varken antenner eller nätdel medföljer vid beställning. Så det måste du komplettera med. De routrarna från Cornell Advantech som ligger kanske närmast den här routern det är ju LR77 i exempelvis Libratum-utförande som har då dubbla nätverksportar och som har dubbla SIM-kortsplatser. Vanliga LR77 har ju också en nätverksport och till exempel IO-porten och den här strömmatningskontakten. Jag positionerar därför den här routern ungefär som en LR77 prismässigt och lite ovanför Smart Start prismässigt. Smart Start den saknar ju dubbla nätverksportar och den har inte IO-porten eller metallkapslingen. Så om du är van vid att använda LR77 men söker en router som har lite mera prestanda, då är det här alternativet för dig. Och även om du använder exempelvis SmartFlex men vill gå ner lite grann i storlek och välja en metallkapslad router, då är den här ett fullgott alternativ att titta på. För mer information om den här routern besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 och diskutera vidare med oss om dina behov. Tack för att du lyssnade.